Oskar Hiljemark, så nu gælder der en pokalkamp igen. FC Fredericia kommer på besøg. De har været på besøg en gang før, dengang der endte 4-0. Ja. Hvad så du i den kamp, der gjorde forskellen for vores vedkommende? Ja, men vi var starke på set pieces, og så fik vi vise ting og fungere på et fint sätt. Jeg synes også, de kom med nogle farlige målchanser. De har også noget skott i ribban, som godt kan blive et mål. Så det er et duktigt fotbollshold. Vi skal være skarpe på det, vi gør. Nu spiller vi her for 3 dage siden, så vi skal se til, at vi har gjort en god restitution, og forhåbentligvis kommer ud på et bra sätt i morgen. Ja, som du siger, så har vi jo næsten lige været i kamp. Hvordan griber man det an i forhold til kamp i morgen? Men det er altid specielt med de her såkaldte engelske vekkene, når man spiller 3 kampe på nu. Så det handler om at være smart i sättet vi periodiserer på, og forhåbentligvis så spillerne er professionelle ved siden af. Og sen så skal vi ind i kampen med full blås på, og så håber vi, at vi er der. Og det er jo Fredericia, som kommer på besøg i Nordic Bet Ligaen. Har de en rigtig god periode? Siden vi slog dem, så har de faktisk ikke tabt en eneste kamp. Hvad er det, de har haft succes med, som du ser det? Men jeg synes, det er et dygtigt fotbollshold. Framförallt med bollen så finder de vissa rum og ytter som gør, at de skaper problem for motståndarna. De oftast i alle fall bygger upp från väldigt låga positioner och överbelastar vissa ytor med ganska många personer. Så vi får se lite exakt hur vi kommer att angripa kampen, men det är helt klart ett lag som gärna vill spela fotboll, i alla fall de kamperna som vi ser mot de andra motstånden, och som gärna vill skapa problem genom att överbelasta ofta centrala ytor. Så det är ett duktigt fotbollshåll. Några individualister som också har kvalitet att slå sin spelare en mot en, så det blir en tuff kamp. Og hvis vi kigger lidt på os selv og vores egen kamp mod HB Køge i fredags, hvad fra den kamp vil du så gerne se forbedret til nu her? Jeg synes, vi kan blive lidt skarpere i sidste tredjedelen på at skabe lidt større målchanser. Jeg synes, vores første passning efter vi vinder bollen i vores pressspel skal blive lidt skarpere, så at vi antingen kan gå på en transition eller beholde den. Det handler mere om lidt individuelle beslut og kvalitet just på den, hvordan det går. Men synes vissa bitar var riktigt bra, och stabiliteten syns jag var där på många sätt och vis, men det är de där små procenten som vi kommer behöva, som vi ska steppa upp lite på. Och de små procenten, de ska väl också fram i morgon mot Fredericia, för man går vidare, ska det inte? Det hoppas jag verkligen. Som jag sa, vi spelade på en extremt hård bana sist, och det kommer det säkert bli imorgon också, vilket är fantastiskt dejligt. Så vi ska anpassa oss hård till den, komma ut, försöka ha rätt struktur, kunna hitta de ytorna som vi tror Fredericia kommer öppna åt oss, och sen förhoppningsvis kunna sätta oss på kampen på ett bra sätt. God kamp. Tack.